presentera en säregen man som alltid håller sig putsad och grann. Han är en önskedröm för alla kvinns som kan vara blyga men vet var han finns. Och hans karisma har säregen makt när han spänner musklerna i all sin prakt. Kvinnorna stönar av lust när han når innanför deras små lår. Har ni sett herr Kuk? Han hänger och slänger in under min buk med välputsat ollon och krullig peruk. En gentleman är han herr Kuk. Har ni sett herr Kuk? En herre belevad och varsam och mjuk, men får han sig damer, ja då blir han sjuk. Då spänner sig alltid herr Kuk. Han är blänkande grann ut i toppen min sann, som en nyputsad flaggstångskupol. Får han syn på en tjej, ja då reser han sig, för han vet att där finns det ett hål. Mestadels hänger han dåsig och still, men hörs en kvinna då rycker han till. Och får jag sedan med kvinnan kontakt, gör han sig redo att stå i vakten. Sätter hon sedan sig ut i mitt knä, reser han på sig och vill vara med. Smeker jag sedan ett äggande lår, då kan man säga han står. Har ni sett herr Kuk? Ifrån Haparanda och till Smygehuk tar han alltid hänsyn till seder och bruk och knullar med alla herr Kuk. Har ni sett herr Kuk? Han hänger så stilla in under min buk, men får han se damer, ja då blir han sjuk. Då reser sig alltid herr Kuk. Han är blänkande grann ut i toppen min sann, som en nyputsad flaggstångskupol. Får han syn på en tjej, ja då reser han sig, för han vet att där finns det ett hål. Han hänger så stilla in under min buk, men får han se damer, ja då blir han sjuk. Då reser sig alltid herr Kuk. Han reser sig alltid herr Kuk. Då reser sig alltid herr Kuk. Gå ståk. Nej, ståkuk skulle det för fan vara.